Då så, då är vi på väg ner i Vincherns gruva. Jag vet inte i dagsläget inte så mycket om den här platsen. Men vi ska ner här och leta efter 2 skottkärror. Och där ska det väl finnas mer information om hur vi hittar slutgömman. Det är här nere vi ska alltså, eller? Är det här nere vi ska? Ja, det tror jag väl. Nej. Det är läskigt. Oh, shit. Jag är jättehållt på snögränsen där du är nu. Ja, sen är det bara... Vad så nej, det är 20 meter kvar. Ja, det är kanske halvvägs i bästa fall. Det är bra rätt om det. Och det är blandat med is här nere också. Det luktar jättegott här nere, känner jag. Där är en trappa till höger där. Jag funderar på om jag ska gå där, men det är is på väg. Ja, du går på den där trappan. Jag vet inte, men det är is rakt ner. Jag tror inte på den. Ja, jag gör nog det. Jag håller till hur det ser ut här. Tror du på trappan? Ja. Här är is rakt ner. Det är överallt. Ja. Ja, är vi halvvägs nere? Ja, kanske. Det tog bort i skitglömt. Mycket, Längre än jag ser. mycket spik. Skulle du behövt mitt 70-rep alltså? Ja, lite så. Ja, det är långt kvar. Ja, här går det att gå på den här typ trappan. Arslet är på. Ja, men du akta spikarna. Ja, jättemycket spik.
Här nere blir lite isigt också. Rullgrus. Och ett pärlband uppåt. Och lykter. Vad fan, det är skitlångt kvar. Ja, det är skitlångt för jag ser inte ens botten. Det är kanske halva i. För du måste gå in i mitten så. Ja, är det mitten vi ska då, eller viker sig? Ja, det här är bara en platå. Vi ska ner i mitten. Vi har en lina att hålla i här. Och hur fan skulle kunna gå i mitten? Herrejävlar, det är ju is. Det är bara is i mitten. Och vi ska ner i mitten, va? Alltså här är en utgång. Ja, det här vet jag inte vi är. Vart ska vi ner? Ska vi ner där? Ner där? Ner där? Vart ska vi ner? Det är frågan. Nu har vi spritt ut oss. Alltså så här. Vi vet inte vart vi ska. Höger eller vänster var ju ledtråden. Vi ska hitta 2 skottkärror. Om det är liksom det här är höger och det andra är vänster. Ja, då är det så liksom. Man kan säkert ta sig ner på flera olika sätt. Det är du och jag och någon mer. Jag tror det är Albatross här. Nej, jag kommer. Jag går ju bort där. Ja, precis. Höger eller vänster var ju frågan. Det knakar. Nej då. Hur långt upp kan det vara? 100 meter. Sorry? Ursäkta? Hur långt upp kan det vara? 100 meter. Ja. Var det 100 meter? Jag står jag ungefär 100 meter ner i gruvan. På en liten sjö. Som är frusen. Och här ska vi gå vidare. Bort där. Och leta på de här skottkärrorna. Just det, du skulle ta en Instagram-bild på isen. Kan lampa? Ja. Fotosession nere i Vinchens gruva. Det är lite läskigt att gå på den här isen, det är det. Vi kan gå bort här och kolla. Här tar det slut. Oj, kolla uppåt. Ja, det är så jävla långt. Men vi har inte ljus som täcker hela vägen nu. Det är bara kolsvart. Får inte vi. Här är ett hål ner. Åh jädrar, det går ännu längre ner här. Ja, det går att gå ner här, men alltså jag tänker inte göra det om jag inte behöver. Det är ännu mer vatten där nere. Det där fruset. Ja. Kan du kasta ner sten? Ja, men det är ju fruset. Är det? Ja. Det borde det vara. Åh herregud, det är asstort. Här är spännande. Vad ska man hitta här nere? Gruvtroll. Lågt i tak här också. Hur kommer du ner där eller? Oj, hjälp! Herregud.
Vi kom till en till insjö. Men betoning på in, för den är inne i grottan. Haha, roligt då. Ja, jag vet. Oh shit, det här är ännu mäktigare än andra. Stå still. Det här var mäktigt. Ja, vilket place. Kolla salen här. Här är det högre. Åh shit, vilka coola grejer. Här är is. Ska vi kolla den här? Ja, Dolme. de 3 dolmarna. Det är ett jävla stort där, va? Ja. Coola isskulpturer. Alltså, de här var ju vackra på något sätt. Vad ska vi kalla dem? De tyckte de skulle kalla dem för dolmen. Dolme 1 och 2. Har du hittat något? Ja, jag ser den. Tada! Vi hittade den! Woho! Oj, hjälp, jag kanske inte ska skrika. Det bygger så här gruvras. Vi har tappat några personer på vägen som är någonstans i gruvan. Nej, de har inte ramlat ner åt gruvor, hoppas jag inte. De kommer. Oj, hjälp, det här var snyggt. Förstör inte de här isskulpturerna, de är ju skitsnygga. Det är sjukt när det ser ut och ner. Ja. Jag försöker filma dig också samtidigt som... Sorry! Ja, du tände en med huvudet. Ja, lätt hänt. Ja, vad fina! Slå inte sönder dem! Oh my god! Alltså det fortsätter hur långt som helst, både till höger och vänster. Japp. Åh jävlar! Hit men inte längre kan jag säga. Eller det går att gå längre. Det ska vi nog inte göra. Den sån här likadan uppgång som vi har gått ner för. Högen här Säg också. hej till publiken. Hello! Ljus ser ut som 2 ljushuvuden med det där. Med pannan på. Det är vi får också. Ser man skuggan av mig också? Haha. Nej, det är den här solbrillorna man är i en grotta. Solbrillor!
ungefär en 10-15 meter högt i tak. Rummet är kanske, det är ganska runt. Skulle säga att det är en 10 meter, 15 meter diameter också. Så det är väldigt stort. Och som ni hör så ekar det Echo. Eller Geologgen. Ja. Det är kämpigt nu. Vi är på väg upp. Här gick det bra. Här var det jord. Det var allt för Vinchens gruva. En mäktig gammal gruva. Och här har man brutit tonmalm och lades ner 1979. Och sedan dess stått orörd. Det var ganska kämpigt att ta sig upp, må jag säga. Jag får tacka så mycket för att ni tittade och hoppas ni gillar den här gruvutforskningen. Tryck gärna på prenumerera i hörnet här. Och gilla. Kommentera om ni vet någonting om den här gruvan. Eller om ni har några länkar till mer information om den. Tack så mycket och ha det så gott. Hej då!